Hej och välkomna tillbaka till Sydsvenskans dingskola här på Babel i Malmö. Idag tänkte jag att vi skulle bjuda på, i alla fall enligt mig, en av de mest briljanta användbara drinkarna som finns. Vi ska göra en drink som har sina rötter i någonstans i början, första halvan av 1900-talets New York. En drink som heter Southside, som består av gin, limejuice, mynta och socker. Och det bästa med drinken är att den har så väldigt rena och tydliga smaker så att den passar nästan alla. Både den som är van drinkdrickare och den som kanske inte är så van drinkdrickare. För den går verkligen hem i alla läger. Den är också väldigt, väldigt enkel att göra. Så nu tycker jag vi går till baren och förbereder oss en Southside. Idag kommer vi alltså behöva gin, limejuice, mynta och sockerlag som jag har förberett här. Och sockerlag, det är helt enkelt bara vanligt strösocker och vatten som man har låtit smälta ihop. Ska man bara göra ett par drinkar är det enklast att göra det i en mikrovågsugn. Man tar socker, två delar socker, ungefär en del vatten. Rör om in i mikron i 2-3 minuter, ta ut, rör om igen och sen 2-3 minuter igen. Tills det har löst sig. Ska man göra en större sats, då är det bara att göra det i en stor kastrull på spisen. Då kan man också låta det reducera ner lite, då får man en mer koncentrerad sötma. När man ska servera drinkar som den här då, i ett cocktailglas, det är alltså drinkar som serveras utan is. För att drinken ska bevara sin fräschör och kyla så länge som möjligt så kan man förkyla glaset lite. Precis som vi gjorde med mojiton, att vi förvärmde det. Antingen kan man ställa glaset i kylen eller i frysen en tid innan. Eller kan man bara låta det stå med lite is medan man förbereder drinken. Vi börjar med ett mått gin. Jag håller fast vid 4 centiliter, ett lagom. Och sen juicen från en hel lime. En hel lime av normal storlek. Det är ungefär någonstans mellan 3 och 4 centiliter. Så det kan vara rätt bra att börja med. Och sen lite sockerlag. Jag tycker ungefär hälften så mycket syrlig, eller sött som syrligt är en bra början. Så jag börjar med strax över 1 centiliter. Sen är det lättare att lägga till i efterhand än vad det är att ta bort det. Och sen ett knippe mynta. Och drinkar som baserar sig då på sprit, citrusjuice och något sött brukar kallas för sours. Och det är den mest använda och den mest användbara drinkfamiljen kan man säga, just när man ska börja experimentera själva. Så testa själv att bara byta ut basspriten, ta någon citrusjuice, något sött och någon smak. Så kommer ni märka att det blir väldigt bra och väldigt lätt att leka med. Sen på med ordentligt med is. Och shaken. Och skaka. Som sagt, glöm inte att smaka av drinken innan. Just med Southside känner man nästan direkt när man öppnar shaken i, när man får alla doften av limen och myntan och sådär, att man har lyckats. Sen är det bara att sila upp. Och servera. En Southside. Varsågoda.